hade gett ett procent på dina tryck till nu! Jobba Noah! In på mål Noah, in på mål! Det har bara gått 3 minuter av andra. Jaha, alltså det är mycket kvar. Mycket kvar. Det var dumma tid att det var för tyst spel. Kör på, kör på! Kom igen! Kom igen! Det är så! Kom igen nu! Det är lite farligt.
Men som vanligt spelar vi mycket bättre. Ah, 20 minuter kvar. Allt kan hända. Håll under rum. Optimist. Ja. Nu smäller det. Det är bra. Ja, men det ska vara väldigt bra. Ja, det är bra. Vad händer där? Men va? Ja, vi hade en domare som trodde vi skulle spela till en intressant. Nu då? Fy fan. Ja, bra. Istället för att ta det första. Nu då? Och passa. Och så det är svårt. Kom igen, gutta. Kom igen. Så funkar det bra. Nej, kyl i skor. 15 kvar. Ja, det var ju en block. Nu då? Yeah.
Kom igen nu! Kämpa IFK! Ut tänke. Bra. Nej, men lite tur kan vi väl få nu då. Jag tror att vi tjänar för mål nu i alla fall. Men den där målvakten, jävla landslag. Ja, oh, han är jätteduktig. Amen. Fan vad bra boll. Kvar. Kom igen nu! Kom igen Alex! Jag är kvar! Bra! 17, 10 först.
Jobba nu killar! Han håller i. Nej, kom igen nu. Oj, oj, bakom. Nej. Demokratiskt korrekt. Men det är för att på sätt och vis så de vill inte sätta en 11-2-åring i situationen att missa straff och så förlora man. Den kan man väl förstå kanske. Kom igen nu killar! Det finns tid kvar, kom igen! Han tappar inte många bollar den här målet sen. Jätteduktig alltså. Klistrar varenda den. Så vi går. Jobbar vi går. Kom igen, du orkar! Kortet.
då? Är det bara en idag eller? Och den är 19.40. Mitt i fredagsmys. Fan vad snyggt. Ja, bra Arvid! Jättefint. Fyra minuters tillägg, domaren! Sätt den i krysset. Henrik! Vad sa nu då? Om de tar sig till final. Ja. På andra sidan av stegen.
Nej, de ska få möta ett norskt lag. Nej. Awesome.